video review. Star Ocean: The Divine Force är den sjätte delen i sci-fi RPG-serien från Tri-Ace. Många har väntat, jag inräknat. Men hur väl har de lyckats med det senaste Star Ocean? I början av äventyret får du välja en av två protagonister. Vem du väljer i början ändrar inte bara vilket perspektiv spelet utspelas från, utan även händelser samt en exklusiv partymedlem den andra inte får och tvärtom. Detta är ett sätt att förlänga ett spel och här fungerar det ganska bra. Storyn tar dig med på ett äventyr med Ray och Letitia. Ray kraschlandar på en planet som inte är lika tekniskt utvecklad som hans egna. Och på samma planet bor även prinsessan Letitia som kämpar med familjedrama, vänner och bor i ett kungarike som är på gränsen till krig. When I was old enough to understand the words of my elders, the kingdom of Osarius and the Vale Empire were already at odds. Att utforska och ta sig mellan punkt A till B är en stor del i spelet, och att upptäcka alla områden och besegra fiender och bossar på vägen är en lång resa. Städerna är helt okej, men hittills känns de dungeons jag besökt lite väl platta. Spelets menyer är till en början lite knepiga i hur man ska öppna, byta flik och stänga. Ofta kändes det mer som att jag stängde menyer istället för att faktiskt öppna dem. Knapplayouten går att ändra, men den förinställda kan vara en smula förvirrande till en början. När det kommer till spelets stridssystem är det lätt att sätta sig in i och svårare att bemästra. Varje karaktär har en drös olika attacker samt en specialattack som laddas upp efter x antal attacker träffat tillräckligt många gånger. Dessa gör mer skada, healar upp partiet och buffar. De blir alltså helt väsentliga att använda i till exempel bossstrider. Inget RPG är komplett utan möjligheten att göra dina karaktärer starkare inom områden som magi, styrka, intelligens med mera. Och Star Ocean: The Divine Force är inget undantag. Men systemet här känns lite tråkigt och jag hade nog gärna sett ett lite roligare levelsystem. Det går även att uppdatera Duma med egenskaper som starkare sköld, längre stanneffekt med mera. Och eftersom både dina karaktärer och Dumas styrkor och svagheter spelar en så pass stor roll i striderna, är det bra att komma ihåg att öka dessa så ofta du kan. Miljöerna kan uppfattas som grandiösa och stora, men det blir snabbt tydligt att så inte är fallet, och vi blir påminna om detta ganska ofta genom röda varningsväggar. När man designade Duma var nog tanken att använda den mest dels på de öppna fälten i spelet och inte i städer eller i dungeons. Did you regularly do your laundry? Did you change your undergarments each and every day? Did you remember to brush your teeth twice? Den grafiska biten i Star Ocean: The Divine Force är helt okej. Men ser på många områden mer ut som förra generationens spel. Värst är alla karaktärs ansikten som ser ut som dockor, medan miljöerna ibland kan vara otroligt snygga och få en att tappa hakan. Musiken är väldigt bra, även röstskådespelet. Men som vanligt föredrar jag de japanska, då de engelska känns lite överdrivna. Men de gör ändå ett okej jobb här. Vissa segment som tar storyn framåt är i ritad form, och jag önskar att den användes mer än den faktiskt gör i spelet. Sidequesten är sisådär, även om de är många och känns mest som en utfyllnad och inte fyller någon större funktion än att öka plånbokens storlek i spelet. Det ger mig heller inte några aha-upplevelser eller fördjupar spelets huvudstory. Spelet har även ett minigame som liknar schack, vilket du kastas in i utan någon direkt förklaring. Kul tidsfördriv, men att utmana nästintill alla NPC:er på planeten känns lite overkill. Star Ocean: The Divine Force är absolut inget dåligt spel, men det är heller inte det bästa jag spelat i år. Det kunde blivit så mycket mer. Men är du på jakt efter ett JRPG som känns mer som förr med familjära inslag av nostalgi, är Star Ocean: The Divine Force absolut något för dig. Your Majesty,